Hallå, hallå. Och nu har jag tänkt att visa upp mitt bidrag som jag har gjort till Ekens murtävling. Så, yay! Okej, här har vi först ett torn i hörnet som ser ut som en gubbe. I alla fall, ska jag filma lite här. Så här ser det ut. I toppen av tornet. Och här uppe ser det ut så här. Yay, kan vi hoppa ner. Ah, ja. Här har vi i alla fall själva muren då. Som går så här. Och här har vi såna här lilla roliga saker. Som ser ut så här. Ganska mycket trappor i den här muren. Men det fick det bli. Och här uppe så har vi ser ut så här då. Också ganska mycket trappor. Och ja. Och det är ingen mur som man kan springa på, eller jo, man kan ju springa på den, men den är inte till för att man ska kunna springa på den. Det är bara till för att det ska liksom vara en stor vägg. Och det är inget fuskbygge, utan jag har byggt på andra sidan också. Så det ser precis likadant ut här. Ah, ja. Här har vi porten in i alla fall, och det är två torn bredvid varandra så här. Och ja, en port in. Så. Så såg det ut. Kan filma lite här också. Lite närmare. De här tornen är ganska lika de där tornen. Lite mindre bara. Så här ser det ut. Yay. Och sen har vi lite mer mur här. Som ser precis likadant ut. Så här. Och sen har vi ett till torn här i hörnet. Med en till gubbe på. Yay. Som ser ut så här. Ja, det var mitt bidrag i alla fall, så hej då.